Ja, Pavel, vad har du för? Pavel. Bättre än rim om kommunikationer är det med lite juletoner. Där ska jag vända mig. Tack. Ja, nu är det ju jul igen och nu är det ju jul igen och pengarna går åt med bråska. Och snart är jag gul igen och skulden är ful igen. Konkursen min är klar till påska. Nej, det var inte sant, nej det var inte sant. För dessförinnan kommer skatten. Det ska bli intressant, det ska bli intressant att leva upp på bröd och vatten. Ty även jag är under isen. Ja, även jag är under isen. Så får jag lov att sjunga in kassovisan. Så här gör utmätan var han går. Och var han klistrar och var han står. Jag har fått lov, jag har fått lov att sjunga exekutivvisan. Och ränta och ja, och ränta och ja. Allt upp på fattighuset idag. Vänta ett slag, vänta ett slag. Min kova, vart tog du vägen? Jo, julen har distraherat det hela. Julen har saboterat det hela. Julen har konfunderat det hela. Nu finns det blott en utväg. Först kräver vi pappa. Sen går vi till mamma. Och kräva pappa och gå till mamma. Och låt oss listiga vara. Och kväva pappa och slå till mamma. Så får vi skulderna klara. Du med och jag med.